Hej kära vänner! Idag är jag på väg till Stockholm, så jag tänkte att ni ska följa med mig under den här dagen. Jag ska träffa en kompis och sen får vi se vad vi ska göra. Jag är inte riktigt bestämt. Jag använder kameran och ska fota lite spring och kameran för att jag tänker. Tur att det inte tar mer än en timme att åka. Om man åker de där gamla tågen så brusar det så himla mycket. Då börjar det brusa mitt huvud också. Det är ganska jobbigt. Nu ska jag gå ut och vänta på Jennifer. Jag är framme. Träffat Jennifer. Vi har snackat en del så att tog ett tag när jag skrev, eller öppnade kameran nu. Så nu sitter vi på en restaurang som heter Burls Burgers and Beer. Så nu blir det lunch. Det blir vegetarisk burgare. No? Du skulle äta quinoa-burgare. Det är också vegetariskt. Det där var gott. Skulle jag kunna rekommendera. Ja. Nu får vi se vad vi ska hitta på nu. Jag vet inte riktigt. Så avslappnande. Vi bara går runt lite i Stockholm sen. Nej, Stockholm City. Och snackar skit så att säga. Man måste ju ta lite kort också när man ändå är i Stockholm. Street photography. Nu innan vi avslutar dagen så ska vi upp på Continental. Ta kanske någonting att dricka. Jag har inte filmat så mycket idag. Men vi har bara gått runt och pratat så det är inte så mycket att filma. Vi vill inte att alla ska höra våra privata samtal. Nej men gud. Här var det. Stängt. Jaja. Får vi hitta på något annat. Det är sånt som sker. Som tur är kan vi snacka vart som helst. Precis. Jag ska träcykla nu. Jag hamnar här utanför centralen. Allting annat var stängt så det var lagom bra. Det började spöregna. Så vi hoppar in. Och nu måste jag till tåget. För tåget går om en kvart. Men jag har ingen lust att gå ut i det där regnet. Det blev lite stressigt i tåget. Men nu är jag på gång. Så härlig dag. Bara fota lite. Gå runt med Jennifer. Få lite kraft och energi. Och sen, ni vet man har så vänner som bara ger en energi och ingenting annat. Så underbart. Man kan bara prata om allt, få ur sig allt och bara umgås. Helt bekymmersfritt. Det är det jag har gjort idag. Home sweet home. När Lars kommer hämta mig så ska jag åka och hämta barnen på dagis innan jag ska ut och springa ikväll. Då kan man säga att jag har fått mig någon gång. Gått till Stockholm hela dagen och nu har jag varit på löpträning. 15 gånger 15 intervaller körde vi. Alltså jag trodde att jag skulle kräkas, jag skämtar inte. Först körde vi 15 gånger 15 gånger 12. Och efter det då låg jag på marken och bara nu måste det vara slut. Tror ni det är slut? Nej. Det var bara början. Han bara, ja nu ska vi köra det här 3 gånger. 3 gånger? Jag bara, va? Ni skämtar. Och vad händer? Ja. Den tredje gången, jag bara, ja men nu klarar jag. Jag räknade ner. Jag bara, 6 varv till. 5 varv till. 4 varv till. 3 varv till. 2 varv till. 1 varv till. Jag klarar det! Sätter mig ner och bara, yes! Det gick! Helt otroligt! Vet ni vad våran tränare säger?
Nej, nu är det vila 2 minuter. Sen är det en omgång till. Alltså, nej. Nej. Jag trodde jag skulle börja gråta. Jag trodde jag skulle kräkas. Men det var bara köra. Jag klarar det! Jag klarar det! Alltså, ni förstår inte hur glad jag är. Det är helt sjukt. Jag känner mig så himla duktig. Att jag klarar det. What? Så nu tycker jag att jag förtjänar ett dopp i poolen. En dusch. Titta på serier. Så med det. Nu måste jag vara lite tyst, förstår ni, när jag kommer in i huset. Så nu tänker jag säga hej då. Det blev inte så jättemycket vloggat idag i Stockholm. Men ja, så vart det. Vi ses igen imorgon. Hej då.